45 sekunder. Trettio. Startbilen går om 15. 8 rullar för start i lopp 8. Startbilen rullar alltså för start i lopp 8 och vi har nu fältet med cirka 100 meter kvar till start. Där släpps fältet. Snabb från start men det slutar med galopp för nummer 3 Hamjacken. Till ledningen istället nummer 6 Röjns Kristine. Ryggledaren nummer 1 Pilbo Titan försöker att komma ner i rygg på ledaren och lyckas också med det. Nummer 7 Deviljas Hilda. Första häst i andra spår nummer 2 Tåga Ted. Andra häst i andra spår, loppets favorit, nummer 4, Järnsaxa. Liten lucka sen ner till sjätte hästen, nummer 9, Lotus Atom. Ja, men Anna-Lena Lindqvist. Därför. Jag upprepar, diskvalificerad häst nummer 3, Hamjacken, Anna-Lena Lindqvist. Vi har en ny ledare efter 500 meter. Det är nummer 2, Tåga Ted och Jan Norberg som har övertagit ledningen. 500 meter avverkade man på 1.32. Ut på avslutningsvarvet i ledningen betrodde nummer 2 Tåga Ted. Loppets favorit nummer 4 Järnsaxa hänger som första häst i andra spår. Ryggledaren nummer 6 Röjns Kristine. Andra häst i andra spår nummer 9 Lotus Atom. Tredje häst invändigt nummer 7 Deviljas Hilda. Fjärde häst invändigt nummer 5 Rotets Leo, tredje häst i andra spår nummer 1 Pilbo Titan, sist utvändigt nummer 8 Vargstjärn. Fältet har 640 meter kvar till mål och första varvet gick på 1.32,1. Alltjämt nu galopperar ledande nummer 2 Tåga Teddy, ställer ny ledare nummer 4 Järnsaxa. Med där bakom Röjns Kristine med som tredje häst nummer 7 Deviljas Hilda. Provar via andra spår gör Lotus Atom. Men i ledningen i mitten av sista sväng Järnsaxa. Med upp i ryggen nummer 6 Röjns Kristine. Lucka ner till tredje hästen Deviljas Hilda. Galopp har vi haft på Lotus Atom. In på upploppet Järnsaxa Alexi. Kyttele styr ut Röjns Kristine, närmar sig Järnsaxa alltjämt med grepp med knappa 100 meter kvar till mål. Men Röjns Kristine kommer närmare sida vid sida. Röjns Kristine, Järnsaxa, det blir Röjns Kristine. Diskvalificerad häst nummer 1, Pilbo Titan, Malin Wiklund. Diskvalificerad häst nummer 2, Tåga Ted, Jan Norberg. Segraren är klar här i dagens åttonde lopp, sista avdelningen på V4. Och det blev nummer 6, Röjns Kristine.
Röjns Kristine är uppfödd av Ragnar Främstad i Norge. Äger, det gör Markus Räsänen från Finland. Tränare och körsvän Umeåkers Alexi Kyttylä. Segertiden på Röjns Kristine 29,6.